Nej men de bara tyvärr så här, jag bara hon var så dålig. Vad sa de? Och de bara tyvärr, vi får inte ge någon feedback där. Jag bara nej men då har jag kommit hit nu. 72 Men de bara nej men tack för din ansökan. Det är gammalt. Vad gjorde du där? Titta. Nej. Är du tacke? Nej. Men du har inget. 357 80 357. Ställer mig på bara. Ja men vad var det som var så jävla dåligt? Så bara nej men vi får inte ge någon feedback. Nej men nu har jag kommit in. 357 8 357. Ja, det var så jävla.